Det största missnöjet, det var ändå ekonomiskt. Bönderna klagade över skatterna och i synnerhet över skattefogdarnas framfart, för de tyckte det var rena plundringen. Och de ville ha tillbaka gränshandeln, och de ville ha överhuvudtaget ha tillbaka det fria liv de hade för innan Gustav Vasa. Fördubbla skatten! Fridubbla skatten! Krama ut den sista droppen ur de oförskämda musikaliska bönderna! Blev avrättade här och nu för ögonen på sina vänner och släktingar.